200 meter bort längs älven så ligger en gammal koja. Vet du vem som bor där? Nej. Har du aldrig hört talas om Flaskanders? Jo, det är klart. Ja, du vet väl att gubbfan sitter på en jävla massa pengar också? Ja, det har man ju. Men, alltså... Vi försöker bara hjälpa dig. Fattar du inte det? Vet du vad Gordon sa att vi skulle göra? Nej. Slå sönder knäskålarna på honom. Och det har vi ingen lust med. Varför tror du vi inte har det? Jag vet inte. Du är en jävligt lovande målvakt, Tobbe. Tänk om han är hemma då? Det är han inte. Hur vet du det? Vi bara vet. Alltså jag är ledsen för det här igår kväll. Men hur fan skulle jag kunna veta att fanskapet hade en brorsa? Men om du vill så kan jag och Matte plocka den där andra och åka upp till Svartsjön med honom. Nej, fan, skiter du. Jag tror Sanna har fattat ändå. Men tack i alla fall. Jag tror jag ska lägga av med det här. Göra något helt annat. Jaha. Vad ska det vara? Läste om en bonde på Gotland som hade börjat odla vin. Vin? Ja. Vindruvor alltså. Ja, så gjorde han sitt eget vin. Gick till skit. Något sånt skulle jag vilja göra. Vadå, ska du flytta till Gotland? Vad fan?
Här kan man väl inte stanna? Du kanske har lust att hänga med? Shit. Vad gör du här?